Snart får vi veta mer om barns tidiga utveckling i ett unikt projekt vid Uppsala Baby Lab. 1000 barn ska följas från spädbarnsåldern till 16 år. Jo, vi vill följa barnen under lång tid för att utveckling sker alltid över tid. Så många studier är gjorda på gruppnivå vid en tidpunkt. Men det säger egentligen inte någonting om hur individer utvecklas. Så om man vill studera individer, då måste man se vad som finns från början och vad som händer över tid. En av forskarna är Per Nyström som särskilt intresserar sig för skärmar. Ja, skärmar är ju en enorm förändring i miljön från när jag själv växte upp jämfört med hur det är nu. Och skärmar har så mycket potential, både till bra saker men också till skadliga saker. Och där måste man titta igen på individen. Hur kan individen hantera skärmen? Så för en del personer, ett fåtal personer, kommer skärm att ge stora fördelar. För andra personer så kan det vara helt förödande. Och att förstå och försöka hitta de som ligger i risk, så behövs den här typen av forskning. I Babylabbet får barn titta på olika typer av filmer medan forskarna studerar dem. Genom att mäta ögonrörelser och hur pupillen förändras så kan man säga ganska mycket om vad som händer i barnets tankar. Familjen får också svara på frågor i enkäter utspridda över tid. Efter ett par år kommer forskarna att använda data från skola, hälso- och sjukvård och Statistiska centralbyrån. Så grundfrågan är egentligen att se hur viktig den tidiga utvecklingen är för den senare. Och det är någonting som man har studerat tidigare, men inte på individnivå. Så man har inte haft så bra startpunktsdata som vi har. Så vi fokuserar väldigt mycket på den tidiga utvecklingen för att få ett bra startvärde och så sen se hur de leder in i olika typer av utvecklingsbanor. Det här kan bli ett stort kliv framåt för forskningen om barns utveckling. Ja, dels är det ju att svara på grundforskningsfrågor. Men också för att till exempel hitta olika typer av riskfaktorer och skyddsfaktorer. Så det hoppas vi att vi kan ge lite bättre kunskap kring.